Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Och idag ska köra en liten introduktion angående den nya versionen på Minecraft, alltså 1.13. När jag spelade in detta så släpptes det igår. Så ja, då ska vi se. Så jag kommer visa lite vad som finns i då olika vad som är nytt och så. Så vi går in i alltså game mode, creative, så. Och turtle, ja, det finns då. Ja, då går vi in i creative igen. Du kan ju som sagt plocka upp fisk nu med vattenbucket. Så jag ska se om vi hittar. Ja, det finns vattenbiomer. Så då har vi alltså fångat en fjärde. Vad har vi med? Purple Coast. Där var väl inget direkt som var så nytt. Ja. Vänta, om vi tar fram yxan. Där. Och sen går vi fram till då detta trädet till exempel. Så kan man. Oj. Göra. Så. Utav då. Träden. Vad det nu ska vara bra. För det har jag ingen koll. På. Här. Snowball. Vad har vi mer? Hört. Jag har ingen aning. Nuts. Så det var inget som var direkt så nu. Ja, turtle. Det finns en som. Och då har vi water breathing. Nej, nu måste vi till. Där det är lite djupare. Men nu är det på 10 och sen. Så fort jag åker under vatten så. Vad heter det? Så förminskas då den. Där var inget som var nytt. Transport, där var inget som var nytt. Alltså det fanns. Bucket puffer fish. Ingen aning. Bucket salmon. Bucket cod. Cod var den. Och där är clownfisk. Något mer som behöver. Ja, de har tydligen. Vad heter det? Ändrat någonting på. Och vad heter de? Hästarna har tydligen fått något nytt skin. Som jag har förstått det som. Ja, det är en träd. Där är något. Eftersom det finns vattentempel. Det är väl typ. Det. Vad jag kan komma på just nu. Ja. Jo, vänta. Det var en sak till. Jag ska bara leta upp ett block. Om man tar typ. Den kan vi ta. Och sen då. Här har man då. Den kan inte ha water. Det var något block som kunde ha vatten. Var det den? Nej. Vilket block var det? Så. Där. Jag för med den kunde. Va? Water. Yes. Och sen tar vi då
Oj. Ja. Så då tar vi alltså, lägger vatten på det blocket. Då blir det ju så. Och sen så varför så blir det. Ja, och sen tar jag bort det blocket så ska det vattnet egentligen försvinna. Men det gör det inte. Okej, GG. Ja, om vi går ner, ska vi se här, tjong, bla bla bla, ja det var, där har vi, här är något, här, jag ska se, ja och sen locations har jag för mig också, locate, en, få iglo, jungle, man. Och sen trycker man upp chatten, trycker man dit. Och sen så. Och då är vi här. Så nu kan man. Då trycka upp chatten för att teleportera till. De olika. Vad heter? Nu tappar jag bort mig helt och hållet. De olika biomerna. Oh, här har vi ju sköldpadda bara för det. Så. Då ska vi se. Om vi tar ett svärd där. Så. Bam. Sen tar vi game mode. Survival. Nej. Vänta. Jag måste ta på mig lite. Game mode. Creative. Vi behöver lite utrustning med. Bort med dig. Byxor. Oj, där. Skor. Och sen tar vi då sköld där. Sådär. Då går vi in i survival igen. Vad? Vad fasen? Vad tog sköldpaddorna nu? De spåren där det är nära strand och där det är varmt som sagt. Så om vi kikar. Här kanske. Nej. Men får. Ja, och sen är något annat. Farligt. Eller farligt, farligt. Jo, den är väl rätt farligt. Det där flygande. Djuret, som sagt. Och här har vi ju. Häst. Så här har de tydligen gjort om skinnet, men jag har inte riktigt fattat vad det är någonstans. Men ja. Och sen har vi då. Vi skulle behöva hitta en sköldpadda. Vänta, varför inte börja? Creative. Vad heter de? De heter väl. Skelett. Åh, nej. Och vad heter sköldpadda? Jag har ingen koll just nu. Men mitt spel är på liksom på. Fel. Språk också här. Så. Och sen. Klar. Bam. Bam. Där. Sköldpadds bla bla. Alltså. Så. Då går vi in i survival.
också... De är inte direkt farliga. Men... Och där fick jag något från sköldpaddan. Kan vi... Oj. Kika på. Jag fick sjögräs. Okej, okay, det är det vi... Mm. Men nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte att tumma upp klippet. Kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får ha det så bra och släge. Här då. Och vad rätt. Vad fan var det man såg på jorden?